Daniel heter jag och idag ska jag göra dig riktigt skarp på vad skillnaden mellan ett debitkort är och vad ett kreditkort är. Och hur man slipper onödiga utgifter. Okej, du har förmodligen hört talas om både Visa och Mastercard tidigare. Men vad är egentligen skillnaden mellan de båda? Och vad kännetecknar egentligen ett kreditkort och ett debitkort? Ett debitkort är vad vi kan kalla för ett betalkort som kan vara utfärdat till exempel Visa. Kortet i sin tur är kopplat till ditt bankkonto via din bank. Så när du trycker på godkänn på betalningsterminalen så dras pengarna direkt från ditt bankkonto. På så sätt har du full kontroll över hur mycket du kan spendera eftersom att du inte kan slösa mer pengar än vad du faktiskt har. Ett kreditkort å andra sidan är baserat på det faktum att du har krediter från din kortutgivare, vilket är en form utav ett lån. Så med ett kreditkort har du alltså möjlighet att köpa nu men betala vid ett senare tillfälle. Och det här kan vara fördelaktigt när du stöter på större oväntade utgifter. Det kan vara allt att ditt kylskåp har gått sönder eller att du råkar slå ut en tand. Vilket kan vara en stor kostnad ut direkt från din månadsbudget. En vanlig missuppfattning många har är att Visa är ett debitkort medan Mastercard är ett kreditkort. Men det här är helt fel. Det finns också Mastercard som är ett debitkort. Till exempel vårt Black Card, vilket är ett prepaid Mastercard. Visa och Mastercard är alltså bara namnen på två av världens största betalningsnätverk. Men det är upp till varje bank att själva bestämma vilka betalningsnätverk de vill koppla sina kort till. Med vårt prepaid Mastercard har vi sett till att du inte behöver betala några dolda avgifter när du handlar med ditt kort utomlands eller i utländska webbutiker. De flesta av oss är väl medvetna att man betalar en avgift varje gång man tar ut pengar utomlands. Och det är faktiskt i genomsnitt 20-40 kronor per gång och ibland är det till och med mer. Få människor inser dock att man betalar transaktionsavgifter vid alla sina kortköp utomlands. Och det är faktiskt hela 1-2% varje gång du köper med ditt kort. Och det här är vad man kallar för en dold avgift i bankvärlden eftersom att det inte syns i din transaktionshistorik. Så din bank tjänar pengar på dig varje gång du gör en kortbetalning utomlands. Vare sig det är när du tar ut pengar, är på restaurangbesök eller köper från utländska webbutiker som ASOS eller Amazon. Det enda sättet du faktiskt kan undvika att betala de här dolda avgifterna är genom att handla i lokal valuta. Med vårt kort kan du växla valutor direkt i appen. Just nu kan du växla till euro, pund, svenska och norska kronor. Och naturligtvis arbetar vi för att göra alla valutor tillgängliga i framtiden. Det vill säga, med vårt Black Card är det 0 kronor i uttagsavgift och 0% i transaktionsavgifter. Hur gött är inte det?